ett litet ord. Men så stammar jag och famlar, jag hittar på försvar. Rädd för underläge och vad jag ska på försvar. Att det ska vara så svårt, varför sitter det så hårt? Spottar ur sig lilla ordet, kortet på bordet. Helt enkelt säga: lämna blomsterkvast och valp i låda, eller måla i akvarell presentkort på hotell. Det får bli båda. Tänker och grunnar vitt och brett på emet som jag skrev. Ska jag skicka det i brev? Letar bästa sätt. Ja, jag stammar, jag famlar, jag hittar på försvar. Rädd för underläge och vad jag ska på försvar. Att det ska vara så svårt, varför sitter det så hårt? Spotta ur sig det lilla ordet, kortet på bordet. Helt enkelt säga: vad är det värsta som kan hända? Ett litet ord kan få det vända. Vända din fiende till vän. Nu, vänta inte till sen. Att det ska vara så svårt, varför sitter det så hårt? Spotta ur sig lilla ordet, kortet på bordet. Helt enkelt säga: det ska vara så svårt, varför sitter det så hårt? Spotta ur sig lilla ordet, kortet på bordet. Helt enkelt säga. Men hur svårt kan det vara? Spotta ur sig lilla ordet, kortet på bordet. Helt enkelt säga. Men snälla. Helt enkelt säga. Helt enkelt.